Vi befinner oss i Stavanger i västra Norge, det som har kommit kallas för Norges oljehuvudstad, och har mer än någon annan stad kommit att symbolisera den fantastiska boom som Norge har haft de senaste 15 åren tack vare det höga oljepriset. I 15 år har ju priset varit högt. Någon beskrev det som att man har suttit på taket här och druckit champagne under den här tiden. Men nu är festen slut. Oljepriset har fallit kraftigt och det märks på väldigt många sätt här. Hotellen är halvtomma, restaurangerna likaså. Taxichaufförerna har svårt att få körningar och framförallt börjar människor bli arbetslösa på ett sätt som man inte har sett tidigare. Drygt 15 000 människor har förlorat jobbet som jobbar med oljesektorn, men man tror att det här kanske bara är början. Och framförallt de senaste veckornas sista ras är det som har spett på oron väldigt kraftigt. Tidigare har man trott att det här varit av en tillfällig natur. Nu är man verkligen rädd för att bolagen kommer dra ner sina investeringsprogram, inte minst Statoil då, som är den överlägset viktigaste. Det finns ju en viss förståelse för att bolagen måste anpassa sig till det låga oljepriset, men också en ilska att man har investerat väl alldeles för kraftigt de senaste åren i onödan, och det har gjort att baksmällan har blivit mycket större än vad den borde ha blivit. Det finns också en ilska att vissa bolag, inte minst Statoil, har valt att lägga order på utländska företag istället för norska. Den stora utmaningen nu är förstås, var ska alla de här människorna ta vägen? Vilka nya branscher kan växa upp? Vilka nya industrier? Det är en utmaning för politikerna, och optimisterna menar att Norge kanske har ett ganska bra läge nu eftersom den norska kronan är så svag och det finns en krismedvetenhet. Återstår att se.